I 5 generationer har familjen Albert drivit vingården Albert i Noia, som är vackert belägen bland vinrankorna i San Pau de Urdal, som är mer känd som Cavans huvudstad. På deras drygt 8 hektar av vinrankor producerar de varje år ungefär 1 miljon flaskor vin och exporterar idag viner till ett 20-tal länder i världen, däribland Sverige. Det var när Josef Maria Albert tog över vingården efter sin pappas död som han bestämde sig för att börja odla ekologiska viner. Och några år senare var Albert i Noia den första vingården i Spanien att odla 100% ekologiska viner. I follow with the respect for the nature and for the, I think these 5 years becoming vegetarian so strict give me some sensibility for nature, for animals, for insects, for everything. Then the organic way to work in the vineyards is, it's a way to respect all this. And really now is normal. Yeah, at the beginning was something exceptional. During 10 years we was alone. But also for me it was something that I need to think in, to do organic. But now is the normality is that. Innan Albert i Noia blev certifierad som en ekologisk vingård var vinrankorna tvungna att renas av kemikalier som tidigare hade använts, vilket var en process på 3 år. Jag har träffat Nuria som jobbar för Josep Maria och hon berättar mer om hur företaget arbetar miljömedvetet. So we make organic wine, but we also we have electric cars, okay? So all the company is following the philosophy of the winemaker. Okay, so he decided to make organic wines, but his the philosophy of making organic wine is around all the winery and the way we work. En viktig del i processen att bli en ekologisk vingård är en så kallad sexual confusion, något som varit fundamentalt för Albert i Noias ekologiska vision. Okay. We have here in the vineyards, it is like a butterfly that the problem is not the butterfly, the problem is that the butterfly put the eggs here in the vine, and then the worms, when they are born, they go inside the grape. Inside the grape. So this is a female pheromones, okay? Now it's not, I think it's all, but if, okay. When they are new, they you smell okay. A lot, okay? So imagine that here the butterfly man come here looking for a girl, okay. And he smells all these pheromones and he feel confused, okay, so he decided to go away, and then we don't have eggs here, okay so it is a technique, an organic technique called sexual confusion. Okay. Josef Maria är en pionjär och en inspiratör i Europa, så därför är det många som vill ta del av hans kunskap och tekniker. In my, there is a group of workers that came here to learn how to do it and restore the terraces, because it is kind of job which is very difficult to find people to know who know how to do it. Idag är Albert i Noia med Josef Maria i spetsen en prisbelönt vingård, men vägen dit har kantats av tvivel. När Josef Maria först började odla ekologiskt blev han utskrattad och kallades för hippie av de andra vinodlarna, då ekologiskt inte var något man ägnade sig åt i början av 80-talet. They looked like a hippie, but really I was not hippie. Hippies for me is a people who was living in the caves, smoking marijuana and making free love, and but not, I was not really like that. I had jeans, yeah. Hippies also use jeans, a little more dirty, but it was my concept of producing organic wine.